Exit. Säg vad det. Du har stött något bit. Exit? Ja. God. Så alla jag fiskar. Vi körde vid en pokeball. Och lite Det var med quick bag. Vi körde det så. Eller också det var som så där jävla kul men bara en pokeball. Jag också bara en pokeball. Jag vet inte vad. Sugar fibers. Lite. Ja, gott. Kurdak ska vara gott. Fiskar player, Team Fiskar Supreme, player. Grönner och Team Símun är det. I have it. Fiskar. There we go. Ready? Fiskar player. Everything good? Yeah. Är vi nog mormon? Ja. Här 5 av mer och var. Let's do this! Oh my. Visst! Okej, när ändrar detta? Ta den första kommer upp på 8 armor. Jag tar Oh som... my god. Ta först ut att vinna vid 8 armor. Sätt nu så kan du köra en knäck. Jag tar som att det är... Som insert-knättren. Han kör ju God! nöden väck. Get it done. Nej! No. Så första bokstav. Så spelar han keyboard. Du ska var ska jag får vidare med så här jävla effekt. Nej, jag fick Hicka. Hicka det kan fucka som dunder är. Ja, dunder är inte vatten. Dunder, more like under. John like a shoulder. Hej, det kunde jag gå på nöden väck. John like a shoulder. Oh my god. Oj, vilken chocka. Alltså jag hade ju disqualified Esbern för att få en armaträd att spela. Jag clearly self-sabotage. Ja, alltså. Jag vet inte vad han inte kan lägga med. Ja. Okej, clearly self-sabotage. Dashing through the snow. Att jag tror att jag inte vill ha satanism som spel någon, okej? Vad kan du göra? Vi har legit ett pentagram i Det är socker dit. Jag är inte som att Jag ger visst att leip i glasbubben, han kör tunken och så kanske det sitter fast det. Just, ja. Jag menar, det är just att köra en plattform. Okej. Make yourself a platform. No. Han som borde vid dig ju. Det är han. Då har han 100%. Blixen. Ja, han känner fisk. Ja, men du kokar det hash. Fuck out of here. Åh, the summoner. Okej. Okej, phew. Det är smått. Svärds. Så är det här. Saxen här. Kat är twin. Ja, men jag hoppas så att Stövan hon är jönt på ett nu till Ja. Ett annat ägare mackar till långa mustasch. Ja, vi får bara pröva att det se fel uppe. Här är en grundlad jag kan macka. Am I right, Levi? Haha! Am I right? Jag vet inte vad de. No! Fista med! Fista! The fuck does it though? Fista med Símun, please! Fista med! Här vill du in right? Kan det fisting i mitt vinner? Så vi måste vara. Alltså det händer. Ja, det är fisting med vin, läckert. Är spänn Japan i hand? Ja. Det kan aldrig bli bort. Kom on. Och för den. Är det extra YouTube kids? Ja. Shit. Vad gör det? Jag visste jag vad hända. Jag gjorde the backward fist maneuver. We're lost. Shit, fista med. Inte fista med. Inte fiska med. Checka det Go ut. to neck random obstacles. Jag hatar det bara långt. Vad var det like som ska Jag var samma färg när jag var där. Yeah. Get the fuck! Mina? Come back! Så awkward band alltså. Och jag checkar Of course why you some shitty ass banner. så Det är inte shit, det är en alternativ. Jag var rimlig att checka telefonen jag hade med en ladda. On 60%. Nej, 90% men. Nice. Ik kan het maar be. Kassa! No, okay. Nicely done. Actually. Makreller, more like makrellsalat. Yes, that's stupid. Sorry, Levi. Jag meinte personligt. Jag känner alltså dutrun, han tar sig mer ut som en stjärt när vi ändå inte. Ser ut som en mäver som helt gör någonting.
Ser ut som höttlejsa med över hötter en hötte. Vad fan ni gas? Ja. Han har skuffat. Nej. Tuschkopat. Yeah! Nice! Rumporna. Get touched in the rump. Alltså, jag ska inte ta sig literal fisting här bara. Jag visste Símun kom av med. Jag vet inte om jag är näga som inte är literal fisting. Jag är väl coolare i det. Cool. Jag är cool. Hvis du reagerar Rufus så är det ega points. Hvis du lägger bucket B så är det ega points. Jag går 3 sekunder. Ja, det är vi klar på. Bounce? Oh shit! Cooler! Cooler level! Ska se det. Ah, no, the cooler. Så att det kunde inte såna där. Det tredje pokeball. Oh shit! Get the fuck! Jag sticker en dräpperfäll. Chatten 35. You can't Alltså even det star. är 10 personer som bouncear oss nästan stänen. Ja. Och Esbern just så. Bara för mina glömmar. Ja, men annars så. Esbern typ säger här. All about the base, about the base. Jag har såklart till Esbern i handikappar. Nu har det stått långt ut. Touch over! Levi, jag tror jag du störst grinn på så handikappar först. Nice. Okay, I think I should do Hey, efficiency. careful where you point that. Ja, nog så inefficient, Mr. Ashley. Ah! Ska sätta det där golf Gordon. Är det golf zone så att vi vet eller? Ja. Nej, det är inte pokeball Du som. rullar upp för golfzone så du kan, okej. men du är backvis. Du rullar. Nej, jag swatch med golf. Det är så bra. Slavneck, random Det är då väl att spela golf. Hvis Staffy golfball så är det makar Staffy. Allt det virke, considering hur jag tänker att liksom bouncea att ungen blir räddare alltid så far. Oh my god, det måste inte Det down. var ju inte rätt där. Nej, det står för bouncea vad Ja, gör. det är det. Så ja. Jag spelar lagt ju också. Ja, men det var en sån där stora klubb då. Färdigt, ja. Drappte. Kan du bruka Jag känner bazooka. Bazooka. Oh no! Come on, Fropping. Jag vill leva. Dropping hoe. More shopping. Low torch! You got blowing, man. Get blowing. Oh no, don't do it! Ja, what? Jag tror att det ändrar där man stäcker för Shit. Till att det var klart. Love. Pillars. Men jag får gå ut hästen nöje. Yeah. No, men don't get your hopes up, Levi. Björn Mauren. Efter plante. Ja, men så är det. Köpte Sean. Check ner. Please köpte Sean. Men you know it. Kanske blir för shoulder show, Levi. Símun, if she whatever I want. I told you, man. Esbern så där. Det är värsta pröv. Okej, är det golfzone eller golfzone eller stöttnan? At the pokeball zone. The poker golf zone. Okej. I brukar the master ball, dude. Masterball! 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 Så, jag skulle tänka Ultra Rare Sweaty Rudolph. Nice! Poker master, yes. Laxor! What the fuck, är du främst? Tror jag får in där. Dark side for life, yo. Okej. Så faktiskt Ives kvar ska sätta han tar så okej här här. Du ska följa den nyaste. Jag kan. Ja. Jag försöker stäva här. Hur kort det hött det är. Hur är det så öppet som vandemänniska? Handikapp. Ja, Kanske bara skia handikapp och så. Handikapp. Enda argument det är.
Oh! Fuck out of here! Så ska du släppa ut nu, Nice! Du kan spresta ju. Ah! Tror det ska vara knut! Liksom. Tysk sösteröst, du tar kämmer. Vi är så fast där! Tropics. Fucking down there. Excel. Två kastar. En av dem var Armageddon. Dynamite! Petrol bomb! Well, close enough. Det är mest snällt tror du. Oh shit! Hvis du flyger upp med jet... Esbern, hvis du flyger med jetpack upp ur banan och släpper petrolbob ner så ska spela Armageddon. Oh yeah! Double time! Så kanske då, Esbern, you're regaining your powers. I don't like it. Oh, there's no stopping by. He's adapting! He's adapting! Okej, Slunge du ska lära bruka sägen så gör det. Yeah. Så var de möbler. Jesus fucking... Mafia boy. Link. Brukar machine gun. The master gun. Master gun. Shoot your goer ass. Det var ju där alla fick göra det. Get up and show all the Okay, så jag vet att det är golfzone, men jag får göra wild. Hoppa med igen. Så, sheep, I choose you! No! Okej, Esbern, vad ska jag kicka säga? Det är inga där, va? Det är lustigt efter din Jag har round. alltid lustat till False Shepherd. Alltid lust at small shepherd. Det är ju faktiskt något så solid device då. Ja. Det är den bästa ride du givet. Bästa ride du giver. Bästa ride. Jag kan inte ge det här! Men bästa ride är bara skisht lustigt till en round. Det är sån en paradox jag lyckas, eller inte? Ja. Do you listen? No. Do you not? Vi toskar bara här. Ja, jag är så spänd till dispatch av er. Så, about wait, kan du ha planlagt för dispatch? Åh, det är så spänd. Oh shit. Here's a little Better. something for you. Nej! Nice, sikta Oh, deras nej. Dispatch time, coming up! Ja, jag sitter efter den hoppar för att bouncea halsen och så in att jag. Scratch. Oh. Oh, yeah. Yeah, boy! Oh, I see where this is going. Kanske. Da-da. Da-da. Don't you fucking... Da-da-da-da. Da-da-da-da. Esbern! Da-da-da-da. Vi kan stäcka detta. 61 stäcka är det sista tecknet i pivet. Åh nej. Okay. Oh, do it! Nej! Nej! That's what you get, false shepherd! Oh. God effort you did. Don't bring airstrike. Det är inte något att göra. Eller, borra! It thinks you're taking a fucking level. Oh my goodness. Incoming. Taktisk move tror jag, Símun. Precis så. Fucking out of here. Jag tror bara var by. Oh my It's too powerful, unstoppable. Du kan spåra tosken. Ja, fast. Kan show them. Yeah, Charles kan vara det där. Du kan spåra tosk, bara shota där. what's going on there? Spåra tosk! Det är det spännande. Oh, det är Christmas special someone. Christmas special. Innan så uploadar Douglas videon men jag har så mycket toy. Time of the year. Levi, du måste gärna få nu av ena från dagen, kalendar gå. Innan så just schedule. Det är något special. Spela ett spel för print det är ofta ju. It's schedule someone så. Ja, kalendar. The Worms Wednesday.
What? Kan mycket det? Worms? Mycket det svårt. Jag var sjukt efter det nu. Hur sen och samståndes. Tycker bara pressa man ofta Esbern. Det bara. Ja, jag vet jävla visst där. God! Du kanske blir fisk, köta fiskar då. Wow. Ja, men jag har Jag vill dra med luft. Vår laxir! Han nu kopter va? What? Ja, för det. Okej, ska vi testa myterna om man kan borra torsk? Please, jag But yeah, taps him. Please. Oh my god! Myth busted! Ja. Det kan ju också gott att vi är helt problem i den flickan. Det är så sjukt. Det är faktiskt ännu bättre. Det är ännu bättre. Hey man. Hey man. Hej. Okay, here to... För det visst den. Du är ju hosad drömma med. Det får jag inte Here to hans omna. Nej, jag kör spann. Färger då? Vad är det? Ja. Nej, jag vet han Jim kör. Nej, men Jesus Esbern. men uppställningen av I like you. Alltså, tyck på er Alltså, fucking... tänk på det alltid. De bara lagt i showa. Nej, shouta mig! Så jag kan inte trycka att den sista. Jag får ingen arm nu dit. Det är det som hänt av pro-gamers av alla kontroller. Jag sa inte att det var stort. Det var earlier. Jag tog hans kicks on my eyes there. Jag vet jag har alltid nog så stort lätt att Jag vinner. att vara den bästa gamern på värsta YouTube. Det brukar vara gamer my. Så det är hashtag gamer. Ja, här är Levi över gamer. Emma lever upp med näkna standards. Sitter i Overwatch kamp. Reaper koppar. Vi sa en rotekassan och vi kände på hyllfullt där Overwatch tänkte. Merchandise. Hur fuck är tapparen? Who's that loser? Oh my god! Nej, jag hoppas. God! Ja. Fuck! Okay, the game. Nu är det go big or go home. Get the fuck out! Golf! Nej, nu är det. Oh my god! Ah shit, det gör det för dölja. Så Levi, jag hoppas när personen som säljer Overwatch-tjänsten har rådkassan honom. Jag hoppas det är Bjarne. Jag hoppas det är... att han går runt så. Det var gott. God. Jag fick sådana mig som inte gör. Aj för dig. Ja. Ett live för nöjt. Det är så mycket bäst stöd. Hör.